Don't interview them both. They have. Vi tackar hit 1 för denna podium. Vi går vidare med nästa hit nummer 2. 393, 418 och 447. Säger vi lycka till. Här kommer en sån. Vi tackar hit nummer 2. Innan vi tar hit nummer 3 så har vi att vuxen B och vuxen A gör sig redo för era långsamma runda. Då tar vi hit nummer 3, par 397, 407 och 426. Vi lycka till, kommer er musik. But I can never keep her home. Then the joints say no.
Vi tackar för denna semifinal.